Är du lite trött på att sitta i en ruta på Zoom? Jag tänkte att jag skulle visa dig hur det kan vara inne i din PowerPoint så här när du presenterar eller när du spelar in en föreläsning i Zoom. För att det ska funka så finns det en del grejer som du behöver känna till och som du behöver förbereda. När det gäller PowerPointen så är det viktigt att den inte innehåller några animeringar eller filmer, utan det får bara vara vanlig text och bild. En helt vanlig gammaldags standard PowerPoint. Sen måste det finnas en plats för dig inne i PowerPointen. Och där kommer det lite luriga. För om du kollar på mig nu så är allting som är bakom mig, det är min PowerPoint. Så den här PowerPointen, den består alltså av en stort fotografi som jag har lagt som bakgrund. Och sen så på det stora fotografiet där uppe, där har jag gjort en mindre ruta. Och det ser jättetöntigt ut när jag öppnar bara PowerPointen, att allt är en liten ruta uppe i hörnan. Men när jag öppnar det här tillsammans med mig så blir det ju rätt bra. Och den tredje grejen som är bra att känna till, det är att PowerPoint ska vara öppet när du ska starta din PowerPoint i Zoom. Med Zoom då så är det ett par andra grejer att tänka på. För det första så måste du ha din klient uppdaterad. Jag kommer faktiskt inte ihåg versionsnumret, men det kan vara 5.1, 5.2, någonting som är nödvändigt. Och nästa grej som du behöver veta i Zoom, det är att din virtual background måste funka. Och jag tar och stoppar delningen här, så är jag tillbaka liksom helt vanlig Åsa i sitt arbetsrum. Och så går jag in på pilen här nere och väljer virtual background. Och det här, det kan bli lite tråkigt för vissa, för det är inte alltid det här funkar. Det funkar inte på alla datorer. Men ju högre version av Zoom-klienten du har, desto större chans är det att få det att funka. För det här har byggts på och blivit bättre och bättre. Så det du ska göra på Virtual Background, det är att klicka på en annan bild. Här brukar finnas några stycken. Och om det ser ut så här, då vet du att allt är okej. Ibland kan det bli så att man blir väldigt flimrig och konstig, och då är det tyvärr så att din dator nog inte har fullt stöd för virtual background. Det du i så fall kan testa är att skaffa dig ett grönt tyg och hänga upp det bakom dig, och sen så bockar du i den här I have a green screen. För det brukar göra susen. Så jag håller tummarna för att du får koll på det här. Och sen för att få igång det så klickar du på Share Screen, precis som vanligt. Och när du kommer in på Share Screen så väljer du Advanced. Och här hittar du PowerPointens Virtual Background. Och så klickar du på Share. Och sen får du leta upp din presentation. Och välja att öppna den. Och då blir det ofta så här att man hamnar pyttelite nere i hörnet, och det är inte så kul. Så då tar du och klickar på videobilden av dig själv, och sen så kan du flytta den dit du vill ha den, och du kan dra i hörnerna för att ändra storlek på den. Och när du är nöjd med var videobilden är så är det bara att klicka utanför, för nu stannar den där. För att byta bild använder du pilarna, antingen pilarna här nere eller pilarna på tangentbordet. Om det är så att du vill använda den här funktionen för att spela in en föreläsning, så klickar du på inspelningsknappen här nere. Och så fort du har klickat på den så får du en pausknapp så att du kan pausa inspelningen, och en stoppknapp så att du kan stoppa inspelningen. Sen är det bra att känna till att den här filen som spelas in, den blir inte en färdig filmfil förrän du har stängt av Zoom. Och alltså avslutat mötet i Zoom. Och det var det hela. Nu är det bara för dig att testa. För det här kan man behöva träna lite på innan man får det riktigt bra. Och testa gärna också att göra någonting helt annat och icke-PowerPoint liknande i PowerPoint. Jag gjorde ju min helt enkelt med en ruta så att det såg ganska PowerPoint-aktigt ut. Men det behöver inte alls vara en ruta, utan du kan göra din PowerPoint precis hur du vill. Bara du tänker på att planera för ett utrymme i PowerPointen där du kan vara i bild. Testa gärna att göra precis så som jag har gjort nu. Starta ett möte med bara dig själv som deltagare. Testa det, spela gärna in, kolla på filmen, och så kommer du att få idéer om hur du vill ändra och utveckla det här. Lycka till med att ha lite roligare i Zoom med PowerPoint.